Ligger bakom några av världens största hits åt artister som Madonna, Britney Spears, Michael Jackson och Backstreet Boys. Jag pratar förstås om Cheiron-studion som Dennis Pop grundade på 90-talet tillsammans med kompisarna Max Martin, Andreas Karlsson och Jörgen Elofsson bland annat. Tyvärr så gick ju Dennis bort alldeles för tidigt, bara 35 år gammal 1998. På torsdag den 9 juni så är det dags för Dennis Pop Awards, en gala där nya talanger ska prisas. Varmt välkomna säger jag till Sarah Dawn Finer som är konferencier på galan och jurymedlemmen och världsproducenten Jörgen Elofsson. Har ni berättat det här Dennis Pop Awards, vad är det för någonting Jörgen? Dennis Pop Awards, det är ju ett sätt att minnas och ta tillvara egentligen den här enorma gärningen som Dennis gjorde. Mm. Och Dagge som vi egentligen kallar honom. Som gick bort alldeles för tidigt, precis som du säger. Mm. Det är ett häftigt pris för att det är en av de få priserna där de här världsmeriterade låtskrivarna och producenterna hyllar nya artister, det vill säga artister som kanske vanligtvis på galor så hyllar man någon som har liksom blivit jättestor redan, men det här är liksom ett pris där de hittar nya talanger och göder dem och en prissumma på $10,000 som de som de ger, så att man liksom föder ny talang och uppmuntrar, det är ju jättemycket pengar och fin grundplåt. Det är precis det. Det är ett sätt att ta tillvara och minnas och premiera ny talang. Så jag är jättenyfiken över vad ni tittar efter, men jag tittar först Jörgen för att de som inte vet så ska vi kika lite på de otaliga världshits som bland annat du ligger bakom. Kika här. Okay. In this moment that we're in, if God was to describe you, where would he begin? Your colors... Jag skriver den här låten. Ja, fantastiskt fin. Hur var det att få det uppdraget? Oh. Scary. Kul också såklart. Jag går ju alltid igång direkt. Ja, det var skitkul. Och du blev nöjd förstås med tanke på hur låten landade. Ja, väldigt nöjd faktiskt. Mm. Nej, men jag förstår det. Vi hörde Stronger här med Kelly Clarkson. Mm. Den var bli jättehit över hela världen. Känner man det när man skriver låten? Faktiskt, vi satt en eftermiddag till Long Beach och utanför LA och skrev den här låten, jag och ett par andra. Och alltså, när vi lämnade den eftermiddagen så kände vi att det här var skitbra. Alltså verkligen så. Men sen är det ju tusen andra grejer. Det är som en klocka som funkar. Alltså, det är så många saker som ska falla på plats för att en låt ska liksom få sin chans. Men det är liksom inte så att man börjar betta och så här investera massor. Man vågar inte kanske riktigt ta ut den segern i förskott. Nej, det gör inte jag. Nej. Jag skulle inte säga att nu har jag gjort en hit liksom, så här, 3 år innan. Det tror jag inte det. Ska vi prata lite om Cheiron-studion för de som inte vet och känner till vad det är? Vill ni berätta? Jörgen, du var ju en del av det och startade tillsammans med den. Nej, men det var en studio som Dagge startade tillsammans med... Dagge Dennis Tom, alltså? Precis. Med Tom Talma som också var en... som var hans businesspartner kan man säga. Och de startade 92-93. Och Dagge hade sina visioner om att skriva popmusik och ta ut den i världen. Liksom. Och de hittade ett sätt att komma ut liksom, via artister och de signade och ut via Tyskland. Sen så hamnade vi i USA och sen så blev det jättestort. Ja, enormt stort. Sara, du var ju med och sjöng lite på den här tiden också. Ja, alltså 92-93 så var jag 11-12, men när jag var typ mellan 13 och 16 så demade jag mycket som det heter. Det vill säga sjöng in de här låtarna som killarna skrev innan de kom till artister som Kelly Clarkson och Britney Spears och Celine Dion och så här. För det var ju många av oss svenska sångerskor på den tiden som helt enkelt demosjöng de här låtarna eller la körer på dem. Och det var en stor del av min skola och det var superroligt och väldigt häftigt. Och jag vet att så här, i musikersamfund så var det jätteroligt när man primerade någon kollega som man var så här, nu hör jag att det är du som sjunger på Britney Spears nya singel. Allt det där gjordes ju i Sverige med svenska musiker och svenska producenter och svenska låtskrivare. Och de artisterna flögs hit och många av dem var ju, i alla fall om man tittar på Britney Spears, var ju helt färsk. Liksom. Det var ju hennes första genombrott med alla de här låtarna. Så alla de här artisterna har också en fantastiskt fin relation till
Sverige och svensk musikliv och på grund av de här åren som liksom födde dem och hela deras musik. Tippade inte minst nu när Justin Timberlake var här. Exakt. Till exempel stannade jättelänge och träffade upp Max Martin. Och är här och skriver igen. Ny musik, ja. Hur var det att vara en del av den här legendariska Chiron-studien och andas? Alltså för alla oss som liksom kikade in och knackade på lite då och då. Hang så var det ju, ja, precis. Det var ju absolut ett ställe där man visste att det hände något väldigt speciellt och det var en väldigt avslappnad stämning, tycker jag. Alltså, ni var ganska avslappnade. Alltså, det var ganska avslappnad. Jo, alltså, det var väldigt kul. Det var väldigt, på ett sätt väldigt lekfullt, men också, vi hade ju en ganska kraftig konkurrens mellan de olika studiorummen och sådär. Alltså väldigt hälsosam konkurrens. Men jag menar, det var inte amerikanskt. Man kom inte ner och folk var såhär, do you know where you got, where the hottest song? Nej, det var väldigt svenskt. Ja, men svenska är ju inte så. Alltså, i största allmänhet i alla fall, så det är ganska lågmält sådär. Och nu är det ju den här galan på torsdag, Dennis Pop Awards. Mm. Vad är det ni letar efter? Vi var inne på det lite tidigare, Jörgen. Ja. Du sitter ju med i juryn. Ja, alltså vi har ju säkert olika sätt att se på det här. Men det jag letar efter i alla fall, det är alltså den här grejen som kommer upp direkt. Alltså när jag känner någonting. Vad är det? Kan man sätta ord på det? För jag förstår vad du menar. Vi pratade kort om det innan. Just det här att all musik idag på sig låter väldigt bra. Det är väldigt, alltså, allting låter bra. Liksom, så här. Utan det är det här personliga, sista personliga uttrycket som man försöker hitta. Och det är klart att jag som jobbar med musik hur länge som helst och Sarah och så där, vi kan ju höra de grejerna kanske lättare än normalt. Alltså, om man bara lyssnar på musik, då uppfattar man mer helt. Vi letar ju efter de här speciella sakerna. Det är det någonting i rösten? Eller det kan vara någonting i rösten. Det kan vara, Någonting i melodin, hur han skriver eller vad hon skriver eller de skriver. Också i soundet, typ produktioner till exempel. Och såna här saker. Att det ska kännas lite modernt men ändå kommersiellt och nytt. Och, alltså, du vet, jag ska säga, det är... Som ett exempel, för 2 år sedan, en av prisvinnarna då var Tove Lo. Som ju både är ganska unik i att hon både skriver och proddar och sjunger. Liksom. Och sitter i jury nu, va? Ja, exakt. Ja. Som är, det är ju ett fantastiskt exempel. Ja, det är en seriös jury. Det är en sån här jury som man aldrig skulle våga sjunga för. En superjury. Ja, en superjury faktiskt. Men hur står det till där på den fronten då? När det gäller ny musikalisk talang som kommer fram. Om du sätter det liksom upp fingret här i luften. Vad tycker du gör det? Ja, det är otroligt mycket idag. Alltså, förut när vi verkade, just det här slutet på 90-talet och hela den här grejen och framåt, i början där fanns det liksom inga uppkörda vägar, utan det var ju de här produktionsbolagen och Chiron framförallt, och sen följde också Merlin efter, och som gjorde liksom, öppnade upp de här kanalerna och spår med alla skivbolagen och alla människorna över i branschen på andra sidan Atlanten och överallt annat. Nu för tiden så är det ju liksom så här, folk har helt annat självförtroende, unga artister, det är bara såg ju de här satt i soffan och det bara sprutar självförtroende. Ja, nej, men du vet, så här, det är en helt annan grej idag. Och vägarna är uppkörda, så man vet direkt vad man ska göra. Det är bara, har du med sig? Ja, men det som är så häftigt med deras arv är ju att svenska artister, jag kom väl ut för typ, jag vet inte hur man säger det på svenska, men slog igenom för 10 år sedan ungefär. Och om vi tittar på nu, Sara Larsson, Sanna Bossi, Tove Lo, alltså det de har banat väg för är ju en guldstig till kontakter, nätverk och Sveriges namn ute i världen. Mm. De här artisterna hade aldrig kunnat bli signade på stora amerikanska skivbolag utan en hit, alltså på hemmaplan först, om det inte var så att de jobbade med bra folk och att de har en meriterad liksom väg bakom sig av en massa människor som bor i LA, jobbar i USA och fortfarande skriver. Vi vet, alltså Max Martin får veckan efter Dennis Pop Awards Polarpriset av en anledning. Det skrivs ju extremt mycket hitlåtar som ligger på Billboard-listor fortfarande av alla de här människorna. Det är inte så att de har blivit gamla och oproduktiva. Skillnaden är bara att det kommer upp en hel uppsjö. Och de är så duktiga på att jobba med de här unga människorna och liksom peppa dem till att bli den nya Dennis Pop. Vilket musikaliskt arv och vilken framtid vi har framför oss. Stort tack att ni kom hit. Jag måste bara säga att Dennis Pop in the Park är gratis konsert precis efter awards. Viktigt. Välkomna dit. Det är jättemycket artister där och det är en gratis konsert som de bjuder på för alla i Stockholm utanför Kapp Opera. Då vet vi. Då ses vi där. Ja. Tusen tack. Tack så mycket.